34, Godmiddag. Jag skulle vilja ha numret till... ringa och anmäla mitt intresse för att delta i Jeopardy. Då är det 0718. 0718. 84444. 84444. Mm. Du, Svenska landskap 200. Vad är Blekinge? Det kan jag nog inte svara på. Det är jag som ställer frågan. Vad är Blekinge? Så du behöver inte svara? Nej, vad bra. Mm. Okej, okay. Ja. Vi säger det. Ja. Du, vänta. Tyska kejsare 300. Vem var Bismarck? Otto von Bismarck. Ja, det. Mm. Men nej, du behöver inte svara, utan jag ställer frågan. Ja, okej. Okay. Men jag tar det numret här då. Så kan jag ringa till dem. Ja, gör det. Ja, just det. Mm. Okej, okay. Djur och människan. 400. Vad är gråsälen? Det är sådana de har på Skansen, har du sett dem? Mm. Mm. Men du, vi skiter i det, utan jag ringer till ring dit och anmäler mig. Ja, precis. Okej. Okay. Ja. Du, engelska författare, 600. Nu måste jag sluta, för jag måste svara vidare här. Okej. Okay. Ja. Vem var Marcel Duchamp? Ja. Tack så mycket. Tack. Hej.